Men det är 10 till start. Ja men. 9. 5. 4. 3. 2. 1. Kör! Nypenågret här. Ja. Här. Då är bättre att köpa lite högre växel känns det som. Ja, okej. Upp. Förvarning då, och det är över bro och så är det höger tre här, bra. Ja, bra. Nu kommer ni komma den här högerrätten här snabbt. Högerrätt. Så över bro och så kommer det nog en, vi ser här. Bra. Kommer någon vänsterfyra här uppe, bra ja. Bra. Ha ha ha.